vittnesbörd om att det funnits gårdar här. Och vi vet alltså att det fanns en gård som heter Säby här 1275. I valnöt. Och sen är det ornamenten gjort i rosenträ. Och det är fantastiskt skåp. Man ser ju många stora skåp på svenska slott och herresäten. Det gör man. Alltså sådana här stora höga skåp. Men i regel är de lite senare i tiden. Och här har man alltså gömt nyckelhålet bakom den här fläpen. Och då ser ni ju hur stadigt det här skåpet är. Ja, så ni kan ju se. Vi använder det som lukförråd för övrigt. Ja. Vi har ju lite bord och lite sådana grejer. Men jag vill bara visa hur rejäl konstruktionen är. Alltså det är ju en otrolig konstruktion. Och det möblerna och fåtöljerna till exempel. Den där fina lampan där. Det här är säkert ovärderliga möbler egentligen. Det är så att man... Jag stannar här, för det här är ett exempel när man på 1920-talet försöker återskapa gamla miljöer. Så ska det här nyfiken som jag är, så gick jag och ställde mig på den punkt där konstnären hade gjort sin skiss. Så tittade jag och då insåg jag hur väl han avgivade det där rummet. Och då ser ni ju ekparkett, ja. Fast lite annat mönster den här då. De här dörrarna. Det man kan förändra i alla fall. Jag backar bandet lite grann och så tar jag tillbaka till Gärdemund. Det är 13 meter upp dit om det är under. Och en fantastisk konsertlokal med en fantastisk akustik. Studerade i Uppsala i sin ungdom. Och det får stor betydelse för inriktningen på hans liv, kan man säga. Han vet ju att han ska tillträda här på Bjerka Säby. Men han är för Björkqvist och Olle Nystedt. Det är ju sedermera mest känd för att han har publicerat sina brevsamlingar. Så vi vet att Manfred skrev brev till Oskar och Oskar skrev brev till Manfred. Och vi vet att vi ser på innerligheten i den brevsamlingen. Det här är kring 1900 precis. Då skapar man det och han stöder det här. Och nu var det prästen och länsman som bestämde om man säger. De blev betraktade som mera som myndigheternas förlängda arm. Det är särskilt tydligt när man tittar på utvecklingen norrut. Det bekostas helt och hållet med pengar till 98% kanske man ska säga, med pengar härifrån. Det där som vi var inne, men det är från 1920 där också. Allt som ett seminarierum egentligen. Vi har ju ganska mycket sån verksamhet. Så att det är ju lite grann sådana saker. Det här är Anna. Blad som fanns i det där skåpet som jag öppnade. Hon måste se det här rum, så att säga. Det är inreds för att det ska passa henne, så att säga. Och då ser ni hur det inre är. Fyra stora fönster här. Den riktiga dörren där. Men här satt man och åt mat på middag på kvällen. Och det var nog dukat till frukost på morgonen. Och jag har haft besökare här som har sagt, ja men här har jag varit och druckit choklad med vispgrädde. Den andra bjöd då och då in den väldiga lampkronan och så de här fina tapeterna, som är riktiga lädertapeter. Men förgyllningen är inte guld i alla fall.
Hur det kommer sig vet jag inte. Jag har inte kunnat ta reda på det. När jag var i en affär och tittade på tapeter så hittade jag den här tapeten under namnet BKCM-tapeten. Tillverkad av Tarkett. Hjelmund Ludvig, den första ägaren, han hade det här som sitt bibliotek. Han hade 15 000 böcker här ungefär. Och då får du gott och väl plats här kan ta det här. Just som jag nämnde, genom att vi har väldigt mycket, ja, vi har kaféverksamheten. Vi har uthyrningsverksamhet, man kan bo på bed and breakfast här. Vi har läger. Det var flott. Det var jätteflott.
Det blir det på. Det är det. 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 Det är det.